Hej och välkommen till Backbeanders YouTube-kanal. Idag ska vi prata om någonting nytt, eller vad ska jag kalla det? Jag har fått boja. BOYA. Nej, det är inga fotboja. Men det ser nästan ut som så. Det kan ju inte jag veta för jag har aldrig haft någon. Ja, hur som helst så är det ju ett mikrofonsystem. Så här har jag en liten dosa med en liten mygga som sitter där. Och sen sätter man den här på kameran och då går ljudet härifrån och in där och över till kameran och in där. Så vi ska prova om det blir någon skillnad på ljud i lite olika miljöer. Och nu är de inte inkopplade för den här ska sitta på kameran och det gör han ju bevisligen inte. Så vi tar om det här en gång till nu med mikrofon kopplad. Ja, hej och välkommen till Backbeanders YouTube-kanal. I det här läget har jag fått igång mikrofon. Så nu går det alltså härifrån och igenom via kameran. Så ni hör väl själva om det är någon skillnad på ljudet. Jag skulle tro, ja det tror det blåser ut. Men vi ska prova lite i olika miljöer och så här tänkte jag. Och hur långt och hur nära jag gick. Nu är det ju ja, 1 meter från kameran ungefär. Och då låter det som så här. Vi ska flytta oss på något annat ställe och prova för att se. Ja, nu har jag flyttat mig hit. Och jag sitter fortfarande 1 meter framför kameran. Och nu har vi bara kamerans egen mikrofon. Så om jag åker bort här så får ni titta hur det, eller höra hur det hörs. Och här är jag ungefär 8, ja, garage är 10 meter hit, men jag är på 8 meter ungefär. 8 meter hit är ungefär. Så jag åker en bit till. Nu är jag väl på cirka 15 meter och gapar jag lite högre medvetet för att se om det hörs någonting där ute. Men jag kommer tillbaks så sätter vi igång mikrofonen och gör samma resa. Nu är mikrofonboja igång och då låter det på det här viset. Och jag ska flytta mig bortåt som jag gjorde. Och nu tror jag att det är skillnad på ljudet när jag åker på det här viset. Och här är vi då på cirka som jag sa 8 meter ungefär. Och då låter det på det här viset. Men vi ska åka en bit till. Vi ska åka in här och titta. Får vi väl se hur det låter. Och nu är vi väl på cirka 15 meter då. Det är 18 meter mellan gavlarna på garage och snickeri här. Så ja, ni märker väl själva. Ja, vi testar lite utomhus och nu är det bara kamerans egen mikrofon. Så då låter det på det här viset utomhus. Och jag ska åka bort en bit här. Och som ni ser så har jag ägnat in lite för de där jävla rådjuren som äter upp mina gympar. Gräsklippare som har åkt fast. Ja, och
Och så här låter det då utomhus. Och då kan jag ju passa på att ta in den där roboten, för han har klippt färdigt för år tror jag. Jag har haft han och kört av lite löv här. Men han fastnar på trädgårdsslangen där borta. Men vi provar väl med mikrofon. Får vi se. Ja, välkommen till Backbanders utomhusstudio. Idag har vi, den här gången då har vi trådlösa boja-mikrofonerna igång. Och då låter det på det här viset. Här har jag då hängna in äppelträ för de jävla rådjura som äter upp mina gympar. Så vi ska försöka skydda dem. Och här är ett litet träd. Det är de där kärnorna, det kanske ni har sett på någon film. Jag satte det där som kärna i januari. Och nu är det uppe i den här höjden då. Ett nytt äppelträd. Men så här är alltså ljudet med mikrofonerna. Och då blåser ju ganska friskt idag. Det ser ni väl kanske på träna. Ja, vi är inne i verkstaden igen med mikrofonen här igång. Det var ju nämligen så här att jag vet ju att det har varit dåligt ljud längre. Om jag personligen har en sån här Marshall högtalare bredvid min dator, så jag störs inte så mycket av det. Men i regel så är det många som tittar i sina mobiler och på en, bara en vanlig dator. Och en vanlig dator utan extra är det inte speciellt bra ljud. Men det var som så att jag beställde ju, för det första så måste man ha en kamera med mikrofonuttag på. En sån här liten 3,5-tums uttag. Och det är ett fåtal förvånansvärt lite kameror som har den pluggen. Då måste man upp i kameror, dyra pjäser. Men hur som helst så hittade jag en här i juni och beställde en sån då. Och den här mikrofonanläggningen. Det kostar ju pengar i och för sig, men det är ju, man vill ju ha lite kvalitet, så det är ju trevligare om folk hör vad man säger. Även om jag pratar min dialekt nu då, men ja. Men hur som helst så, jag beställde kameran och mikrofonanläggningen i juni månad. Och den här kameran, den är ju, den har det kommit sms om en gång i veckan eller var 14:e dag. Tyvärr, leveransen är försenad. Och bara framflyttat. Mikrofonerna, de kom ju på en gång då. Så jag tänkte det vore bra om jag fick testa dem innan garantin går ut på mikrofonen om det skulle vara något fel på dem. Men nu här i oktober, 25 oktober, då kommer kameran efter mycket om och men. Så det är ingenting att Elgiganten har att skryta med några leveranstider om man, när man förbeställer i ett halvår före. Nej, det var riktigt dåligt faktiskt. Men hur som helst så är han här nu och han är igång. För den där, de flesta vanliga kameror finns det ingen mikrofonuttag på. Så om ni tänker köpa en videokamera så satsa på en med mikrofonuttag, för man blir trött på ljud efter ett tag. Men ja, så var det med den hela. Ja, det får väl avsluta dagens kapitel. Så annars, ja, vill ni se mer sånt här då, klickar ni där nere. Så kommer det notis om nya filmer. Ha det bra, så hörs vi. Hej!